Hej allihopa, Liselott här för Birsta sitter live. Nu har vi gjort jul i butikerna och det här händer hos oss. Inför julen har vi öppet ännu längre för din skull och redan på lördag kan du shoppa till 8. På söndag kommer tomten på besök med gratis julklappar till alla barn. Se mer på birstacity.se.